välkommen till Morningstar. Precis nu kom jag till Stockholm, Karla, ska du säga. Stockholms centralstation har vi här i bakgrunden. Klara Bergsviadukten är på här, kan man se bort igenom där. Så gick jag över det här övergångsstället. Och det var väldigt bra. För nu ser du att det, nu är det grönt för någon som ska gå över. Och rött för bilarna. Och sen är det tvärtom. Rött för någon som ska gå över och grönt för bilarna. Det är väldigt bra det där att det ordnas, att man ska klara av det där bra. Då vet man, nu kan jag gå, nu kan jag inte gå, nu kan jag köra, nu kan jag inte köra. Så har Gud också tänkt med Bibeln för oss. Att där kan vi veta och läsa. Det där är bra att göra, det där är dåligt att göra. Det här kan vi stå för och det här ska vi inte stå för. Det är jättebra att läsa Bibeln för att veta vad som är rätt och vad som är fel. Röd gubbe, här ska du inte gå. Grön gubbe, här kan du gå. Visst är det smart? Och ju mer man läser sin bibel, desto mer lär man sig och desto bättre. Att lär man sig mer om vem Gud är och vem Jesus är och att lära känna dem, det finns inget bättre. Nu ska jag gå och träffa en kompis och ska vi äta lunch här i stan. Ha det fint, ses, hej då!